och välkomna till en ny video. Idag ska jag måla vårat kontor. Alltså, jag är så jäkla trött på att måla. Alltså, ni vet ju själva hur mycket vi har. Ja, men ni vet ju själva hur mycket vi har liksom renoverat och målat och fixat och styrt. Så man är inte så jättepepp på att måla igen. Men jag är ändå väldigt pepp på att få ett kontor där man kan sitta och jobba hela dagarna. Och när man kommer hem, då är man hemma. Alltså som ett... Nej, jag tänkte inte säga vanligt jobb. Ja, men så som alla andra gör då. Eller många gör. Sådana som åker till jobbet och sen åker hem. Det... Sen tar man ju självklart med jobbet hem. Skitsamma. Det ska bli jätteskönt med ett kontor och ha allt på samma ställe. En plats där man kan liksom... Ja, men koppla av och sitta i lugn och ro och... Ja, men lite sådär. Så jag tycker att vi åker dit nu till kontoret och målar. Och som ni såg så har jag varit och köpt frukost. Eller fika. Alltså, man måste ha fika. Man överlever inte utan fika. Så är det. Nu har vi kommit till lokalen och jag har faktiskt Elias som heter mig idag. Jag tänkte visa vart jag ska måla. Det är inte så mycket ändå som jag trodde att det var. Men det är hela den här väggen bort. Så. Och sen är det den väggen där. För sen är ju liksom träet och väggarna här. Taket och väggarna är liksom i trä. Och så det ska målas vitt. Staketet ska målas vitt eller svart. Och sen ska jag måla runt fönstren, men inte idag. Så att det finns att göra. Så att det är ju bara att sätta igång så blir vi klara. Stealing dances, keep cutting in like you own me, then sudden throw me away. Alltså grejen är så att Melissa är någon nytt, jag vet inte, hälsofreak. Hon är väldigt mycket stadig den här saken. Hon har börjat skita äta frukost och istället så käkar hon alltså bullar, muffins, dammsugare, chokladbollar och dricker Red Bull. Alltså, Melissa? Ja? Vad är det här? Fika. Jo, det vet jag, men... Alltså, ja. Och då blev jag nyss och frågade henne så här. Ska vi fika snart då? Hon bara, nej, det är så här. Klockan är bara 10. Har du läst brukar du fika sen henne då? 9. Okej. <Okay. laughs> Melissa? Mm? Har du en kommentar till det här? Vadå? Till det här med fikat? Man måste ju energi. Jo, fast förut när jag träffade dig så var du väldigt noga med frukost och granola och allt möjligt skit. Ja, det var 3 år sedan. Och nu söker du muffins till frukost istället. Och så är det roliga att sen skyller du på mig som inte käkar liksom fika till frukost. Nej. Att det är mitt fel att göra det. Ja, vad tycker du om färgen då? Jag tycker det är rätt snygg. Lite flammig kanske, men ska det vara så? Ja, men ja, det är ojämnt. Jag får måla på gången. Ja, men jag sa ju till att du kan ha mer färg på den här. Alltså fy fan vad jobbigt att måla. Det är sjukt jobbigt. Om ni undrar varför jag inte har så mycket färg, det är för att jag måste ändå måla 2 gånger. Och då är det bättre att måla ett tunt lager. Eller ojämnt lager. Och sen måla en gång till efter det. Men det här suger. Skittråkigt. Men det är bara att
fortsätta så vi har ett kontor snart igen. Hej Egon! Är du min praktikant? Va, är du min praktikant? Oj, nu har vi ner allting. Nej, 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 Egon! Alltså det här... Ja, vi har tagit en lunchpaus. Men det är missa att filma. Kolla här. Jag har maskerat lite. Längst ner ska jag ha golvlist. Så nu håller jag på här. Nu ska jag måla här. Upp hela här och över. Och sen den vägen där borta. Där borta är snart klart. Alltså det ser lite kladdigt ut. Men jag har maskerat lite och ska måla. Men jag tänker så här att jag ska måla klart här nu. Så långt jag hinner idag. Annars får jag fortsätta imorgon. För att det finns ingen musik här. Ingen radio, ingenting. Det är jättetråkigt att vara här. Min mobil dör typ så fort jag startar Spotify. Men jag tänker så här att antingen ses vi när jag målar klart. Eller så skiter jag att måla klart. Och så ses vi när vi ska hämta paket. Jag har jättespännande paket att hämta. Vet ni, jag tänker så här att jag ska måla klart här så mycket jag hinner. Ni ska slippa få se när jag målar. Det kan inte vara så kul för er att se när jag står och målar massa väggar. Så vi hämtar paket. Jaha, lillskit. Ska vi hämta Lycka? Mm. Mm. Alla mina barn säger Ja, vi ska hämta Lycka. Och sen ska vi åka hämta de där paketen. Så de ska bli sjukt spännande faktiskt att få se. Nu ska vi in och hämta... Lyckis. Lyckis. Har du varit bra på dagis? Har du varit bra på dagis? Hallå? Har du varit kul på dagis? Så, hämtat paketen och nu så ska vi till stallet. Det blir lite snabbt där bara. Idag och sen ska vi åka hem. Hej ponnin! Hej ponnin! Är det gott med mat? Är det gott? Ja, det är fin. Alltså, min ponny kan vara det finaste som finns. Tycker jag. Men... Maten är alltid viktigast. Såklart. Nu ska jag... vattna hennes hörpåsar lite. Och sen ska jag åka hem... redigera den här vloggen. Eller? Jag vet inte. Men jag tycker vi börjar med att tömma kärran och sen vattnar hört. Alltså jag vet inte. Alltså jag vet inte hur den här vloggen blir, men det blir som vanligt. Alltså det är så jäkla svårt att göra allting och filma samtidigt, för man ska bära vatten, man ska göra allting liksom. Och så blåser det. Men i alla fall, nu ska jag åka hem och redigera den här videon så att ni har någonting att titta på. Och till nästa gång vi ses, ha det bäst. Hej då.